Jag har ju shortcutten. Ja. Fy fan vad kort den var. Den här shortcutten. Jävlar. Jävlar. Wow, hole in one. Wahoo. Ja, vad är det? Nej, det är kul. Alltså, ni är tur. Nej. Kan du drömma då? Nej, det är inte. Ja, vad är det? Du klarar det. Det är då. Wahoo. Ja, vad är det? Ja, vad är det? Oh, yes, hole in one. That's fucking crazy. Vet alla words. Fast det är en tidigare dum. Åh, du klarar inte den! What? Ja. Vad gör du? Vad tror du igen? Du smäller runt med lite. Jävlar, vad är du? Så här var du. Jävlar, vad är du? What? Vad är det för kameror de har? Det ser ut att vara runt, men är det inte. Är det inte då? Kan inte vara så som jag åker runt här. För helvete. Okej, okay, jag kan bara vinna detta på ett sätt. Shit. Fuck. Vad fan? Sån prank. Fan alltså, vad är detta? Du bara snurrar i cirklar. Where do I go? Det är golfet. Det är prank i det här spelet alltså. Get pranked, kid. Kom igen nu då! Vad fan! Look at you, Nick. Tiden kommer gå ut. Rullar jag av banan där nere i tills jag kör. Jag tror inte du hinner ta den ner där på timern. Klart. Ta fan en halv minut jag kan ha. Du är halvvägs. Drömma. Hoppa just nu. Inte nu. Bara kör inte. Ja! Vad är detta? Jag har bara ett försök på mig. Kör en trea. Oh. Kan det bli? Rapid 2. Kom igen! Nej! Jävlar. Åh, jag kunde klatschat. Yeah, let's do it. Oh no! What? Still alive. Jo. Detta är värsta minefield alltså. Har du spelat röj? Tror jag inte. Snälla, ta det lugnt. Däcka mycket niggas be like, spela golfit och så du är en youtuber om något. Fan, igen. Fuck. Kolla så mycket på rej som jag är. Shit! Ja, det nice. Gjorde fan, det gjorde ont i mina öron när det har gjort. Jag gjorde inte ens något. Kan du inte möta bara här? Kom där. Fan vad grej. Nej, jag tror inte jag kommer hinna med. Kolla. Oh! Shit! Still in the game. Vad gör du? Ska jag ha sån här track? Ja, den var mycket bättre. Målet är direkt av. 100% IQ. What the fuck? Hur ska man göra det? Vadå? Hur ska man klara det? Jag tyckte det var rätt enkelt. Bro, visa ett en millimeter. Hahaha.
kolla. Vad ska man göra? Fuck you. Don't panic. Panic at the disco. Don't fuck! Jag sa till dig, don't panic at the disco. Jag vet inte vad jag ska sätta mina ögon. Jag hade dem långt fram som fan. Då tappar jag typ så AD, AD, AD. AD, HD, AD, HD, AD, HD. Oh my god! Då är de. Åh, finner jag inte. Nej, inga problem. Det är jävligt bra. Fucking hell.